Du får springa ner mot Jaroslav och snipa med mig alltså. Han vart dödad här nyss, jag ligger och håller hans kropp. Fan, jag cyklade. Men det går ju, måste ju gå fortare än att gå i alla fall. Noob! Lol, jag dog en. Han dog fan inte än. Måste hitta på vapen först. Knäpparna. Lol. Det är inte klokt. Typ sett när jag är kul för att man inte ska göra det. Han har brutit benet typ. Roligt är det. Han kan bara krypa. Jag springer runt honom. Det är skitroligt. Han försöker sikta på mig. It's not gonna work, okay? You're gonna die. Miss me, miss me. No bullets, man. Yeah, hello. I'm a bandit. Can you see? Lol. Hey, man, you're out of bullets. Just die with some dignity, okay? Oh, helvete, som man är här. Fan också, jag behöver ett vapen. Hur ska jag kunna döda någon liksom? Ja, det vet jag inte. Fort nu med ett jävla pissvapen snabbt. Alltså. Kom igen. Han letar också efter ett vapen. Fan vad roligt. Är du på väg in, Fredrik? Jag ska rulla. Jag behöver ju hjälp. Ja, han är ju den värsta knipen. Men det är... jag fixar. Hur gör du det snabbt? Det är för roligt alltså. Han är typ död. Han håller på att jaga mig. Han har ingen vapen. Det är såhär, vem som springer till gevär först, förstår du, vinner. Det är oroligt. Jag skulle vilja byta gran helt. Alltså springa mer till vänster om själva uralen. Mm-hmm. Men tappar jag vision i några sekunder och det är inte bra. Nej. För jag ligger ner just nu, enda sättet att se uraljäveln på mig. Så vill jag göra det då. Vart ska jag då, sa du? Till koordinaterna. Sorry, jag har inga koordinater. Jag vet inte hur det funkar. Om du har en map så visar jag dig. På mappen ser jag. Ja, det är det jag menar. Där dog han, Giuliano. Jag hittade ett makaromagg i kyrkan. Fan, han är nummer 7 idag.